till en ny video. Idag, eller ja, som ni har sett innan så har jag raderat alla mina videos och jag har tänkt att börja på nytt nu och idag så ska vi faktiskt pröva den nya trenden. Slime! Och jag har med mig Adrian! Ja, så vi sätter igång detta. Så vi börjar med lite lim här så tar vi sån här Panduros lim. Det blir bra det. Tar man ungefär så mycket som man vill ha slime. Vad bra det går. Oj, det var något äckligt. Och tar man lite lim. Så mycket ungefär vi har slime här. Ungefär typ så här. Så. Så vi ska då se sen vem som blev bäst. Du hör. Då tar man lika mycket raklödder. Och då köp den billigaste. Ja, den är Ica Basic. Eller. Men Ica Basic, den ska vara riktigt bra. Så jag har fått dyr och sånt och den har varit dålig. Ja. Så man tar ungefär då lika mycket som här raklödder som lim. Så vi... Något sånt där. Ja. Ungefär. Så blandar man detta då. Och man kör och blandar. Så. Nästa steg. Så, då tar man i lite... Oj. Då ska vi ta i lite Linsvätska, va? linsvätska. Och då börjar Hannes. Vänta! Jag har glömt en sak. Karamellfärg. Jag ska ha blå. Röd, blå och svart. Jag vill ha blå. Jag ska också ha blå då. Du kan väl ha röd? Nej. Men varför måste du börja alltid? Tar man lite? Nej. Det var inte så smart. Då blandar man. Vänta här. Stopp i lagens namn. Så, då var våra farsan som kom in här. Då fortsätter vi att blanda. Men det ser ganska bra ut nu. Jag häller på linsvätska. Hans. Jag häller lite linsvätska, okej? Så vi häller i lite linsvätska. Och det är nu det kommer att hända. Hur mycket typ? Ja, ta några droppar. Så det är nu det magiska händer. Jag tar lite innan linsvätska. Inte så mycket men... Vad är just vad det var? Adrian. Visar du? Adrian. Jag får faktiskt upp detta i händerna nu. Slime! Det var dumt.
kanske det är dumt. Skit. Så. Börjar bli bra nu här. Det blir skit så här på söndagskvisten. Det går bra, det är på dörren. Och ja, jag blir väl slime nu och titta. Blir det bra? Nej, det heter på tröjan. Jag är bra det. Jag behöver lite mer linsvätska. Nu hjälper jag ju han, det ska man ju inte göra. Bäst händer EU. Så det blev ju bra. Så vill ni göra ett sånt här slime så är det bara till att följa receptet. Ja. Så men vi måste ju se vem som blir bäst nu. Jag tror själv att det är min då. Jag tror också att det är. Men jag, det här är från första gången. Jag ska faktiskt ta i lite svart. Jag kör vågat nu. What? Det var helt tjockt. Som blod. Nej. Det är så smart. Nej. Jag tror vi blir bäst. Varför gjorde jag det? Ja, och så häller du på de här blån. Nej, det kommer inte bli bra. Nu kommer det inte gå åt helvete. Ja. Fan. Ja, men vinner då. Så ändå. Man ska göra lite så halloweenig här. Det är mitt tema. Lite av halloween har redan varit för typ 3 veckor så. Jag tror ändå att jag kommer vinna detta. Alltså. Men det känns ändå... Det är därför att du Fick ju till den där färgen jag absolut ville ha. Ja. Sen vaknade du. Oh shit vad din är fin. Men det är ju inte utseendet som är det viktigaste. Jo. Nej, det är det inte av den. Det är det visst. Nej. I slime är det. Nej. Utseendet är väl också viktigt. Kanske Så konsistens. du tycker inte personligheten är viktig då? Slime har inte personlighet. Jo. Ja. Du vet inte vad slime har sina hemliga källor. Men. Har slime hjärna? Ja. Jag har tillverkat ett liv nu. Jag ska ta lite raklödder, det blir lite mer fluffy. Sen tar vi lite kött. Brans. Vänta. Går jag? Vänta, går jag? Det här blir jättebra, mitt slime. Mitt blir ju bättre. Mitt blir lite bättre. Nej, mitt blir bättre. Du kör vågat, Thomas. Gör inte jag det då? Men jag kör ju vågat och gör det bra. Det är ju någonting som inte blir bättre. Vänta. Pokandet. Gör här. Tyst! Du, hallå Hannes. Jag tror mitt faktiskt blir svindåligt. Nej, det visste jag inte. Nej! Det var stickigt!
slösa någonting och sånt här skit. Ja, Hannes. Det var dumt gjort. Du får ju visa kameran. Nej, jag är klar. Nej, min blev ju fan bäst. Jag tror min faktiskt blev bäst i färgen. Nej. Tycker okej jag. Jag får tycka olika. Man har olika åsikt. Ja. Babyborn, babyborn. Babyborn, babyborn. Nya babyborn. Endast 299 000 kronor. Babyborn, babyborn. Köpte nya vattenflaskan till babyborn. Kostar bara 14 miljarder dollar. Lugn. Så man ska ju pröva att pucka. Ja, ska vi pucka? Borta från pocket. Nu puckar vi här. Babyborn, babyborn. Oj. Oj! Snyggt slime där. Vad har du kommit med? Ja, det mitt blev faktiskt bra tror jag. Mitt då? Mitt är ju bäst. Det är det väl inte. Lägg upp Men. Babyborn, babyborn. Vad är det där för du har gjort? Va? Vad är det du har gjort? Det är inte slime. Det är det visst. Det är inte. Och det ska du säga. Men, ska du göra så jävla mycket fluffy? Ska jag också det? Jag gjorde mycket mer eller? Och. Och. Ja, och. Så här ser det ut. Jag tror jag kavlar upp mina armar. Jag kavlar upp mina armar. Oj! Kanelfärg går inte bort, Adrian. Va? Kanelfärg går inte bort, Adrian. Och du. Om du hade vält den, då hade det nog inte gått bort. Eller? Vänta. Men jag behöver mer. Vadå mer? Blå. Nej. Nej! Jag plockar undan dem innan det blir helt fördärvat nu. Detta kommer gå åt saker. Kan jag inte få ta svart? Nej. Nej, nu vill du härma mig. Vad är det här? Kallas slime. Det ser inte så bra ut. Nej, vänta du. Vad är det här? Har vi använt inte ens det? Jag vet, det är jävligt dumt. Till mig fan. Ja. Det är så långt man behöver det limmet. Men! Så Nej! går de och köper det och så använder de inte ens det. Smart. Häller i. Jag tror jag har haft i för mycket linsvätska. Tror eller vet. Vet. Hur gör man? Ska jag ha i mer lim för att tona ut det, eller? Ja. Ska man? Nej. Vad ska... Pojken, nu får du inte lura mig. Vad ska man ha i? Man ska ha i mer limsvätska. Men man ska ha i... På riktigt? Vad säger jag? Vad är det där för Om det är någons poke som vinner det från min. Är du dum? Är det där för något? Du kan inte titta i kameran att vi har zoomat in lite då. Ja, den. Va? Kan du
mjukgöra så som jag kan. Titta, vi ska se vem som blir finast. Alltså kanske inte min blev finast, men den är bättre. Babyborn, babyborn. Köp nya babyborn. Alla 200 000. Snyggt, Hannes. Ska jag ha i mer lim i den här? Du ska ha en mer rak lödd om den är för mycket limsätska. Jag tar lite sån här. Nej, ta inte den. Nej, ta inte den. Du kommer fördra allt jag gör. Det är helt annat. Det här. Ta den vita. Jag ska öppna korken också. Det kanske är bra. Det är för mycket väl? Det är det. Det är för mycket. Visst är det för mycket? Man ska inte ha lim. Man ska inte ha mer lim, hallå. Du lurar mig. Det gäller taktik. Ska jag ha i mer limsätska? Om den är... fuck, det kom på mina kläder. Smart. Du vet det. Oj, vad tog jag? Vad min sked? Men, du har hittat min sked, ditt ägg. Så. Oj. Nu får jag din ruttna färg. Jag sätter mig här. Hej! Alltså han vågar inte, han är så blyg. Vad var jag? Blyg. Vad är det du har gjort? En spya. Det ska du säga. Ja, men ni får ju kommentera sen vem som är bäst. Team Adrun. Nej, hashtag team Adrun. Eller hashtag... Nej. Hashtag Adrun. Hashtag team Adrun slime är bäst i boy. Eller hashtagga bara... Hannes. Nej! Jag såg Hannes. Va? Kommentera det. Vad för något? Jag såg Hannes. Kommentera det. Hashtag jag såg Hannes. Jag såg Hannes. Hashtag Ismet. Men, ja, vad ska man säga? Jag måste erkänna, min blev ju verkligen bäst. Bättre än hans i alla fall. Min blev bäst boy. Oj, Sanja. Oj, Sanja. Men lyssna mitt poke. Det är faktiskt bra. Mitt är ju bättre. Mitt är mest fluffy. Ja, men titta mitt på. Men lyssna här då. Ja, mitt är bättre. Mitt på. Mitt är bättre i stretch. Nej, mitt är bättre i stretch. Oj. Oj. Ja, men okej, långsamt då. Oj. Hallå, ja, du gör ju så. Nu kollar på mig kring då. Ojsan. Ojsan, ja. Ojsan. Men
som blev bäst. Min, alltså den pokar så här. Så den är skitbra. Eller min. Den här är bäst. Den pokar så här. Nej. Jo. Så, Jävlar, du har sånt på tröjan. Snyggt bara. fuck. Vänta. Hur ska man ta bort det? Vadå? Hur ska man ta bort det? Det är sant. Ta så. Det kommer... Nej. Nej, jag fick Okej, en gång till. Har du avslutat videon? Men tack för att ni har kollat på denna vid. Här är så good. Ja, men ni bestämmer vem som är bäst. Jag tycker själv det kanske blev oavgjort. Ja, så tack för att ni har kollat på denna videon. Så ses vi nästa gång.